Star Killer, ja. Så, som ni vet så var det en vecka sedan jag bad er roast den här lilla rackan. Som jag sa, jag håller alltid mitt ord. Binder fast honom i en stol när jag ska visa honom alla memes. Om honom så kommer rosta skiten ur han. Nej, så kan det kliva. Nej. What the fuck, Johan? What the fuck är det med? Det är allvarligt. Ni har roastat sönder Mattias. Men innan vi drar oss in så ser ni vilken tröja jag har på mig. Och vad är det för merch man ska köpa? Säg ingenting om man ska köpa Johans merch. Helt rätt, nej, du kan inte prata nu. Precis. Min merch finns länkad i beskrivningen. Följ även min Reddit. Vi är snart uppe i 3000 IQ på Reddit. Följ min Reddit där nere. Och fortsätt posta som vanligt. Men nästa Reddit-video, nästa vecka, så kommer det komma en riktigt rolig challenge som ni kommer gilla. Men posta som vanligt i Redditen. Men nu ska vi gå in och visa lite memes till Mattias att han börjar gråta. Vem är Matte kär i nu igen? Pippi Långstrump. Vadå, vad ska du göra? Folk säger att Jonas står på henne, men kolla på ägget själv. Ah, oh, vad ägd! Sämsta mimen någonsin. Ägd. Du ser exakt likadan ut, Mattias. Inte ens lik. Jo, du ser exakt likadan ut. Vadå inte ens lik? Du ser exakt likadan ut. Jag tror folk efter det. Nej. Ägd, ägd, ägd. Matte, de förstår att Jonas får bättre söner, så han gör det snyggare. Yes! Slå mig då, slå mig då, slå mig då. Jag kan fucking karate imorgon då. Wow, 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 wow! Nice, det ser ju nice ut. Tänkte roasta Matte, men kolla bara på han. Han förtjänar det inte. Vad fan? Vet du vad, mina fans är bättre än dina fans. Det är de inte. Jo, det är de. Mina fans är bättre än dina fans. Ni har varit jättedåliga på rösta. Nej, men det, alltså, du kan ta den nu. Vi kan bara kolla på memes liksom. Nice, vi kan ta upp den här. Kan jag bara få komma ut härifrån? Jag kommer inte. Jävlar. Det där kommer tjejerna illa. Nej, jag var en tröja. Det är bara positivt. Jag tror... Man kan inte rosa dig, Mattias, för du är en så fin kille. Men, här, det är min kille. Men nu är det dags för nästa segment i videon, och det är Reddit with Mattias and Johan. Och den här videon som kommer nu, den är jävligt random. Nej, ja. Om någon kan relatera till den här tjejen, så vet jag inte vad. Lyssna på det här och säg att ni inte också trodde det här. Ni kommer ihåg han, den här El Chili, eller vad fan han heter, Johan. Och han, Matte Smush, eller vad han heter. Det kan inte bara vara jag som alltid har trott att de var gay. Alltså, jag trodde att de var ihop hela tiden. Jag fick reda på i år att de inte alls är ihop. Alltså, jag alltid trodde att de var gay, för alltså, jag tyckte varför. Alltså, det kan inte bara vara jag. Jag tror att hon bara försöker vara rolig. Hon försöker bara, men va? Var inte de gay? Det jag stör på är att hon säger så här, Joel eller vad han heter, eller Matte. Det där är gris. Ja, men vi är gay i alla fall, så ja, det var ju det, det är inget fel med det. Rolex och brudar, feta bilar, drip i dina. Om det haftar bussen i vita. Sommarmusikvideon. Eller sommarlåten. Den låten kommer få en remastered, proddat av Mattias. Exakt, featuring så. Mig. Så Elvis håller på, han är i studion just nu, legit. Han är i studion just nu och spelar in sommarvocals. Exakt samma låt som Sommar, fast bra gjord. För som ni hör så är han som har proddat till Elvis. Vi vet inte vem det är någon anonym kille, men han har inte koll på autotune. Elvis kommer släppa Sommar igen, kanske featuring mig, vem vet. Men i alla fall, den kommer låta bra den här gången. Eller den låter bra, men fan, hooken är alltid bra. Men det är verserna som autotune kan bara gå åtta pipan alltså. Så Elvis, shoutout till dig, min fucking bror. Och alltså, jag fattar inte varför alla tyckte i den videon också. Ja, Johan ser så jävla obekväm ut. Han vill inte vara där, han tycker han stör sig på Elvis. Jag satt och vibade som in i helvete där bak. Tyckte det var hur kul som helst. Det var bara att jag var tvungen att sitta typ lite så här, och då blir det så här body language experts bara. Han gillar inte det här. Men det är för att jag hade ont i axeln, så jag var tvungen att lägga axeln så. Och sen hade jag inte så mycket plats för den här. Så ja, jag tyckte det var nice. Nej, nu håller du käften.
Helvete, King är en riktig kortläsare. Helt ri. Sluta simpa på mig! Sluta simpa! Det är konstigt, okej? Okay? Simpa på Timothée Chalamet, eller vad fan han heter. Är det? Jag vet inte, men det är den som killen som alla tjejer vill ha. Alakamdalsurka. Timothée Chalamet. Alakamdalurka. Alakamdalklankus vill alla tjejer ha också. Här har vi fanarten från världens bästa Julia Katt was taken. Riktigt snygg fanart. Det är ju jävligt bra målat, så att jag måste ju bara ge big up till dig. Stor shout out. Ja, den var jävligt nice. Alltså. Jag har redan likat den nu. Ja, de ikoniska grejerna liksom. Det är året. Och... ikoniskt hår ser för fan för jävligt. Jag ser ut som dig nu, du vet. Ja, när du har långt såhär. Det är Mattias. Får ju vara 25 000 likes med den här som snaggar. Alltså. Nej, för jag måste ha håret till en musikvideo. En av de bästa fanarten hittills, 100%. God jävlar, vad hände mina f***ing bröder? Ni gör legit min jävla dag alltså. Men den var nice, jag tycker den var snabbt. Jag fattar inte. Jag tycker den ser nice ut, det här. Alltså, det är en speciell art style. Ja, exakt. Men det där är ju bara drygt mot den som målar. Ja, men alltså, det där, det är inte... att man kan måla så här. Och ändå att man ser att det är matte, det är det som är nice. Men jag menar, jag fattar ju också så här, din var ju asdetaljerad liksom. Ja, men det är olika stilar. Men ja, exakt, det är, ja, men den, jag tycker den är fet också. Ja, han, de sa att den var fet i alla fall, så tack. Ja, just det, vanlig bulle. Honningsbulle. Det här meme-formatet är ju nice. Det här var nice som fan. Någon borde göra mer. Det här meme-formatet får ni fan kopiera. Flash-trejen på allting. Det är så jävla sjukt va? Alltså, tänk. Jag tycker inte han är snygg då. Han ser re ut. Han har punchable face. Man vill slå den här killen för att han ser ut som att han tror att han är bättre än alla andra. Ser jag med på den här bilden och jag ser så här, kolla på mig så här. Jag tror att allt handlar om prioriteringar. Allt handlar faktiskt om prioriteringar här i livet. Jag skulle bli tillsammans som jag var kille. Här är ju en annan. Den här såg typ bättre ut fast lika punchable. Man vill slå han. Jag lovar att det är såhär, det är inte vi två. De har bara förstått ett ansikte röst som, och det är en subs ansikte liksom och vi snackar skit. Ja, vi ser, ja, det är så här, han har tagit en selfie här inne i mitt hus så här, och bara så låtsas han att det är att lägga ihop oss två istället. Så här, får folk växer upp med nu. Och det var vad ni växte upp med. Ja, det är mina subs. Så här, såna här grejer. Vad vi OGs växte upp med, som jag växte upp med. Ja, det är sant alltså. Anty Wally. Sveriges te. Alla de här. Det är ditt dock att det är Stamsite, my life in Minecraft. Alltså, det där är... Det är det. Man blir lite sad när man ser det. För det är så här, det är så jävla nice om man kunde gå tillbaka den tiden. Alltså. Ja, ledigt. Det är så här, man saknar alltså. Det var nice faktiskt. Fan. Det var nice att vara 12 år. Så ni som är 12 år, tänk på det. Att det är mer nice att vara där ni är nu än vad ni kommer vara sen. Oavsett om ni blir världens rikaste person så vill man vara kid. Exakt. För det är mer nice. Det är det som är nice, att de här, vi är de här nu. Och det är det som är så jävla nice. Och det var därför jag blev så jävla emotional förra videon. Ja, jag fattar, men det är nice, det är sjukt som fan alltså. Det är lite sjukt. Att så här, folk kollar på oss och tycker det är nice, liksom. Nice. Jag kommer dock aldrig glömma Klenisen, Anty Wally, Sveriges T, Swedextro. Där har jag en som jag, det var min idol när jag var liten. Nice. Följer han på Instagram fortfarande. Eller så här, vi snackar lite ibland. Riktigt jävla nice, back in the day faktiskt. Då kan ni klicka på den här videon här i mitten. För den är riktigt bra. Nej, tack så fan, det där det är nice. Den är sjuk, mannen! Nej, man. Bror, klicka bror, klicka bror, klicka bror!